Jag var stopp. Nej, du kan inte bara filma utan att prata. Linda, nu är det tv. Va? Det är tv nu. Jag är inte här. Nej, men jag menade att jag skulle vara snygg. Carolina Ginning for the win. Jag är helt starstruck. Jag har alla dina glas och dina smycken och allting. Har du? Ja. Gud vad gulligt. Tack så mycket. Hur tänker du när du skapar? Alltså, man säger så, jag tänker väldigt olika. Här till exempel, om ni kollar på denna. Det här har vi ett halsband som är väldigt känt hos mig som heter Mira Necklace. Mm. Där var det just att jag arbetade med evighetstecknet, du vet, som är liksom den här symbolen. Och den här har ju burits av kronprinsessan Victoria och massa olika kända, härliga svenska kvinnor. Mm. Så att när jag har designat ett smycke så är det ju ofta att jag känner något speciellt för smycket såklart. Och så då gör jag små såna här lappar. Att se en fjäder innebär att det kommer kraft ifrån dina änglar. Vi har alla änglar vid vår sida som skyddar oss från det onda och som guidar oss genom livet. En silvrig fjäder betyder att släppa det gamla och det som inte längre tjänar det gudomliga som bor inom dig. Men jag har den här fjärilen med en liten rosa grej som jag fick av min kille. Och då var det så fint, jag tänkte på det, man blev så glad. Man skulle tänka på någonting i den. Jag tänkte kolla, förut ville du ha en hund. Ja. Hur är det med det nu då? Jag vill ha en hund fortfarande, men jag får inte för min sambo. Vet ni vad jag har gjort nu? Nej. Nu har jag ramat in. Jag har tagit min älsklingshundar. Och sen så har jag tagit bort vårt familjefoto ur ramen. Och så har jag ramat in hundar istället. Och så har jag satt den vid där han går upp på sängen. Precis på hans sida. På nattduksbordet här. Så varje dag när han vaknar så bara ser han den här bilden. Så tänker jag att jag ska pränta in att han ska vilja ha en hund. Men hur känns det liksom att ha man och barn och allting i ditt galna liv? Ja, men det känns jättebra. Det är klart att det, alltså, både jag och min sambo då, som är ju otroligt ambitiösa och väldigt målinriktade, och han på sitt sätt och jag på mitt sätt. Så det är klart att det är väldigt sällan som man ses. Men jag måste säga att jag tycker att det också finns en charm med det. För att det gör att man håller hela tiden kärleken vid liv. Och att man, när man väl ses så kan man göra mysiga saker. Och det blir inte den här vardagen. Utan man liksom, det blir härligt. Hela min familj älskar ju dig. När min pappa fyllde 50 köpte jag Power Woman-boken till honom. Han blev jätteglad. Blev han verkligen det? Ja. Ja, okej. Okay. Det var ju härligt. Jag var ju med i Big Brother för 100 år sedan. Och efter det så fick jag ju mig ett namn. Och på det har jag ju sen byggt olika grejer. Är det någonting du folk tar upp att du har varit med i Big Brother liksom fortfarande? Eller så? Nej, det tycker jag inte så mycket. Nej. Men det var ju ändå där jag blev ett känt namn. Och det är ingenting jag skäms för. Nej. Utan det tycker jag, det var väl kul att jag fick den chansen. Mm. För det är ju inte det att alla säger, åh vad kul Carolina Gynning. Utan det är liksom många såna här också. Och då får man ju bara vara kaxig tillbaka. Då gör vi så här till dem. Eller hur, va? Men vad tycker du om dokusåpor nu då? Liksom när du är... Jag tycker att det är ganska kul. Ja. Jag kollar absolut ibland på Farmen, älskar ju jag. Ja. Men Paradise Hotel då, vad tycker du om det? Ja, men det är så, alltså, har man sett ett så har man ju sett alla. Ja. Typ. Det är liksom ingen tabu längre vad som händer. Nej, det är inget tabu. Alltså, då känns det nästan lite så här, jaha, men då kan jag lika bra kolla på en porrfilm om jag nu vill ha lite sex. Får vi ta en bild på vår Instagram? Ja, klart. Hej allihopa, jag heter Carolina Gynning. Glöm nu inte för guds skull att prenumerera på Kändis-TV. Var hon rödhårig? Nej, det var hon inte. Varför frågar du det?